Det är fest i TV-husets största studio. Programledaren och idrottsreporten Lennart Hyland fyller 50 år. Han blir uppvaktad av Sveriges artistelit, delar av regeringen, näringslivet, hovet och idrottsrörelsen. Här radar fotbollslandslaget upp sig. Lennart Hyland står på toppen av sin karriär. På 25 år har han gått från att vara en nyfiken radioreporter till att bli en ikon i folkhemmet Sverige. Ingen har haft den mångsidigheten, ingen har haft den verbala begåvningen. Ingen har utvecklat båda medierna så fantastiskt som han har gjort. Men den leende och självsäkra ytan döljer också något annat. Hopplös oförmåga, otillräcklighet är väl det bästa ordet. Otillräcklighet. Han ringde mig på nätterna ibland och sa det här tycker jag är totalt misslyckad, men det får du inte säga, sa jag. Det här är historien om Sveriges genom tiderna största radio- och tv-stjärna.